86 Premier League-matcher blev det. Kommer inte AIK. Mitt under förra säsongen. Ungefär samtidigt som Ivan Abel och Lukas Valdemar in. Ny frispark för IFK Göteborg. En bit in på AIKs planhalva och ny tillsägelse. Den här gången är det Per Karlsson. Så får vi höra att Kim Christensen har fått en smäll och tittar bort mot bänken. Reservmålvakten David Stenman värmer upp vid sidan. Och det är ju naturligtvis oroande. Här kommer bollen och det är bra! Oh! Det är mål! Orlund står och tittar på boll som går rakt i mål från halva halva. Det är 1-0 till Göteborgskamraterna i den 10:e minuten. Det är ett bra skott. Riktigt bra skott. Men det är från väldigt långt håll också. Ja, kommer väldigt överraskande också. Här ser vi det rakt framifrån och vi ser att bollen bovlar, men Örlund måste givetvis ta den. Berg. Marcus Berg vann ju skytteligan i fjol. Jonathan Högerback numera. Nils-Erik Johansson. Han ska han till men får ändå bollen över sidlinjen. Berg. Hans första mål och tittar Göteborg som trycker sig fram. Det är inte över nu. Inlägg kommer från Eldin Karisic. Linspel. Så tar Göteborg hand om andra bollen. Fin lyftning utav Thomas Olsson. Och det är mål igen! Det är mål igen! Det är mål igen för Göteborg! Wallerstedt som är så oerhört duktig i luften. Gör 2-0 till IFK Göteborg och så här såg det ut. Inspelet är dåligt där. Ja, det är det. Lyftning in här och Wallerstedt som är en riktig straffområdsspelare. Målvakten den här gången då? Ja, den går ju över Örlund i sig här och når väl inte den, men... Ja, jag har sett målvakten ta sådana där bollar förut. Eller? Ja, Atta måste vara betydligt mycket tuffare i kroppen. Fastnar på... Nils-Erik Johansson som är arg på Hussein. Det är andra gången som menar han på som Hussein kastar sig enkelt. Hussein som har spelat i England dessutom. Precis som Nils-Erik Johansson. Vet vilken mentalitetsområde där. Här kommer Hjalmar Jonsson. Och här kommer nästan 3-0 för IFK Göteborg. När de väl kommer runt så blir det väldigt enkelt och det ser giftigt ut. Riktigt bra kommer upp här på kanterna. Hjalmar Jonsson har väldigt bra inlägg också. Och Wernbloom är ju riktigt stark i de här lägena. Så att de övriga kan få lite mer yta. Läggs bollen fram. Fint utav Thomas Olsson. Här är Wernbloom. Han är ganska ensam. Hussein joggar in i straffområdet. Wernbloom vänder och vrider med Karlsson. Och här är det ytterst nära 3-0 igen. Och Per Karlsson fick en riktig åktur här av Pontus Wernbloom. Kom igen Pontus, backa Valle, kom igen! Nu är FF. Det är Ösköter från början. Inte offside på Ivan Obolo. Valdemar in finns i mitten, Bojan Djordic lika så. Och den hamnar hos Bojan Djordic som skjuter rakt på Kim Christensen. Obolo kommer dit, men får inte tag i bollen. Validata. Ortiz. Gustav Svensson lugnar ner det. Här kommer Göteborg. Ja, det är Karisic och det är Wallerstedt, eller Olsson, förlåt.
som försöker, och det fanns folk framför mål. Ah, det är elegant av Bojan Djordjic. Det är riktigt tjusigt. Gustav Svensson som blir lurad. Dooley Johnson lyfter den framåt. Ivan Obolo. Det är bra räddning av Christensen. En lysande räddning av Christensen med foten. Och här är Ortiz. Och det är hörna för AIK. Vilka räddningar. Ja, det är en fantastisk makalös räddning av Kim Christensen. Ivan Obolo nickar den. Försöker nicka den i det så kallade långa hörnet. Och lågt. Och så får han upp foten. Ja, det är makalöst. Harry Stevenson smeker ut bollen till Bojan Djordjic. AIK mycket folk i straffområdet, 5-6 man. Men den nickas ändå bort av nummer 22, Ragnar Sigurdsson. Och så blir det en boll mot Tobias Hussein. Här går IFK Göteborg för 3-0. Tobias Hussein mot Per Karlsson. Kommer lite ur position. Har han självförtroende nog att avsluta själv? Tobias Hussein! Ja, bra räddning i Arlund. Och i de här lägena som naturligtvis Göteborg söker nu och vet kommer att komma. Johnson. Tjernström. Johnson. Dooley Johnson! Kim Christensen viftar den bollen över ribban och AIK-hörna. Den här gången ska den slås ifrån höger och det är Bojan Djordjic med förtjusning. Han har bättre. Så får man helt enkelt inte släppa in motståndet. Man måste vara så effektiv som man avgör på de målchanserna man får. Martin Hansson blåser av den här matchen. IFK Göteborg besegrar AIK med 2-0. Ännu en mållös match utav AIK. Det enda positiva var att Bojan Djordjic visade prov på fina färdigheter när han äntligen fick spela från start i Allsvenskan. I övrigt så vidare det inte för AIK. Göteborg fick en behaglig resa med två tidiga enkla mål. Ja, till slut så får man det. Man som sagt, första skotten på målen, båda de går in och sen så har man bra tryck på AIK. Men AIK avslutar ju första väldigt bra med många målfarligheter och det är ju Kim Christiansen som håller nollan här för Göteborg. Och sen så kommer man ut i andra halvlek och är väldigt bra AIK en 10-minuter period innan Göteborg får kontroll på hela matchen och sen så till slut så dör ju matchen. Ja, det gör den. Göteborg tar en viktig seger. De hakar på lite grann där uppe. Rickard Norling har tagit sig till intervjumikrofonen. Rickard, vad har du att säga till alla AIK-supportrar som sitter hemma nu och känner sig lite bedrövade? Ja, jag ska säga det. Aldrig kul att förlora en match. Vi gör det på ett litet halvt om halvsnäppligt sätt måste jag säga. Vi släpper in två mål som påverkar hela matchen och vi skapar ändå tycker jag chanser som deras målvakt gör några riktigt bra räddningar på som vi hade behövt få in för att få kontakt och på så sätt vända matchen. Hur ser du på de insläppta målen? Första var ju en frispark och det är klart dagens bollar de fladdrar och far så att innan man säger för mycket så ska man nog, i alla fall jag, titta på bilden ordentligt. Andra är väl ett skottläge som man chippar in på bortre och de lyckas få till en bra nick i en duell där som går in en båge över Daniel. Ja, hur resonerar du sen? Är du besviken över att ni inte forcerade bättre? Ja, vi forcerade väl egentligen. Det var en period efter 2-0-målet som vi inte forcerade alls. Sen tyckte jag hela matchen gick ut på att försöka forcera och få till chanser. Vi skapade ändå, jag tror säkert en 4-5 öppna chanser som borde vara tillräckligt på bortaplan att i alla fall göra något mål.